Hej hej bloggen, just nu så har vi äntligen kommit fram, det ser lite starkt ut. Här var husvagn. Och där uppe så var min dotter och där nere så var min son. Så har de tv och data i hörnen. Här har ni Liam, min syster och son. Sen husvagnen bredvid här. Kan vi bara gå igenom. Så har vi min syster. Deras husvagn. Hej, hej Jenny! Sen här, där ute, så har ni Jenny sambo, Robert. Så går vi igenom till den tredje husvagnen. Där har vi min mamma. Ja, det är bloggen. Sen har vi min systers son, så det är inte min mammas barn. Det var min mamma. Där har ni Lukas. Ja, och där har ni min sambo. Och där har ni mammas sambo. Bengaloa. Nu ska vi grilla. Här och här. Nu är mamma cyklar. Så det är mammas husvagn. Det är min systers. Och där borta är vår. Det är riktigt fult förtält. Grönt. Här har ni mina barn. Och deras lektält. Där borta ni Jenny sambo. Han har pressat håret. Har ni sett det? Den lilla blonda fläcken han har där uppe i huvudet. Kolla. Kolla nacken, kolla nacken. Och sen annars ser det ut så här. Ungefär. Så följer man väg, kommer ner till affären och till vattnet. Så har man en studsmatta där och sen har de en studsmatta. Så bakom här har man inget ser en lekplats. Så ser det ut ungefär. Jag gör bloggen. Men som sagt. Där har ni en liten del av Jenny till. Men var jätterädd om er. Så ska vi starta grillen nu. Och vi saknar Josefin allihopa. För Josefin hon jobbar. Så hon vill inte vara med. Och mamma saknar mig Josefin. Eller mamma? Saknar Josse massor. Saknar Josse massor, sa hon. Men Josse blir jätteglad när hon hör. Men vi hör sen. Hälsa till Josse. Hallå. Hallå, får du hälsa till? Josse. Men vi hör sen. Puss hej.